Då ska vi se. Är någon som har massa fireblossom och water leaves, ta dem gärna. Så ska vi göra lite potions. Ja, jag har här någonting. Jag simmar i lavan. Manne, vart tog Manne vägen? Han är där uppe. Yay! Varsågod. Vi har 7 stycken obsidian skin potions. Hur kastar man ut en? Ja, hittar en fireblossom. Om jag har de är dem inte på... så lätt att se de där fireblossomsarna. Nej. Då ska vi se. Vart lär jag där? Här, ta en... Nej. Nej. Så. Vart tog du vägen nu då, Mr. Invincible Manne? Nej, jag är ner. Jag är död. Det betyder att jag kommer upp igen. Ja, du ska få en potion. Här. Ja, jag tar spegeln. Okej. Okay. En potion. Och du har ju... Manne har ju inte satt respawn-punkt. Eller, jo, det har han. Där var han. Jo. Här, ta en potion. Sådär. Yay. Åh, det här var ett effektivt sätt att klippa gräset på. Ja, jo. Kör dem sen i huset du äger. Ska vi ta mer... Vi har jättemånga waterleaf, men vi har inga fireblossom. Ja, men då måste vi gå ner och hämta. Jag har 2 fireblossom. Ja, men... Eller en har jag till den bara. Jag tyckte jag plockade den till. Ja, då traskar vi ner då. Är det fortfarande vatten längst där nere? Ja, det är vatten längst där nere. Ja, bra. Alla har ju inte magic shoe of not taking damage. Horseshoe. Lucky horseshoe här. We need to find a floating island. Det roliga är, vet du hur jag hittade the floating island där jag hittade den här hästskon på? Det är så här, jag bara, ja just det, man ska ju göra så att man åker uppåt. Så här, så jag byggde uppåt och där var den där jag råkade komma på idén. Ja. Man kan fortfarande drunkna i lavan, även ja. Fast det kan man, men nu är jag på fel plats. Vart ska man? Oj då. Jaha, så ska vi... Vart tog den vägen då? Man ser ju inte vart man är någonstans. När man är i lava, nej. Oj, oj, oj. Det var långt ner. Nej. Okej. Okay. Vad händer när jag dör då? Eller hur länge håller det i sig? 3 minuter? Jaha. Mm. Alltså jag kommer ju vara långt ner i lava när det... inträffar. Åh, jag kommer ju drunkna också. Man ser så himla skicklig. Så. Men så I take it we need those hellstones. Ja, det är just det för de här packorna guys. Jag glömde, jag skulle precis ta för oss och då bara nej, nu gör vi istället.
Oj då. Fördelen med att vara nere i lavan är ju att de inte kommer åt den. I truly do suck at this game, måste jag säga. No. Jesse sucks at this game. Yes. Yes, he does. Varje deras avsnitt heter Jesse is bad at och så någonting. Vi skulle kunna försöka leta rätt på Mr. Bossen med arm deras skallshuvudet och försöka klå honom. Vem? Han är inte så svår. Ja, vad får man för grejer när man är där? Nej. Samma grejer, eller liknande grejer som du får i dungeon. Som du får i dungeon? Jag vet inte vad dungeon är för något. Me neither. Du menar, ni menar att ni inte vet vad stället man bör gå till innan man går hit där? Nej, det vet jag inte. Vadå? Det här är ju det här är mycket lättare att hitta till. Man går neråt ju. Ja, fast, alltså om man går antingen längst till höger eller längst till vänster så kommer man till dungeon. Ja, okay. Men nu har inte jag gjort det. Och så först. Slår man bossen och sen får man tillgång till en dungeon, alltså en grotta som det finns massor med schysst loot i. Okej. Okay. Och massor med jobbiga mobs. Ah, jag har 9 sekunder på mig. Titta, nu dog jag. Det var någon som inte... Ja, du ser, jag hörde ljudet att någon dog. Ja, jag vet inte vad jag gjorde riktigt. Är det flera sekunder kvar på den där potionen? Typ 2, kanske.